hade Rasmus och jag tänkt att köra lite GTA. Hitta två bokstäver från varje video. Du får vara prison officer, han får vara pilot. Va? Han lämnar. Kommer! Skrek du till honom på andra sidan världen eller vilka var det du skrek? Jag kommer! Och så hoppar du ut i fallskärmen. Jag kommer att döda dig snart! Nej men ho på er alla där ute och vad trevligt det ska vara idag den 6 december. För idag så kör vi lite extra GTA igen. Sorry att det blev ett litet Fortnite-avsnitt där, men ni får leva med det. Ja, jag tror de överlever. Ja, jag hoppas det. Jag vill inte döda någon. Nej. Jag får lägga ut ett Fortnite-avsnitt liksom. Nej, det hade ju varit illa. Ja, det hade ju varit riktigt illa. Ja, jag känner att jag jobbar lite på växeln här, för jag har telefonsamtal hela tiden i det här spelet. Där är du ju! Och jag kört ifrån polisen, härligt. Jag hoppar in här, vänta. Eller ja, vi kan ta varsin bil. Nej men... Kom hit. Jaha, okej. Okay. Ser du inte min fina färg på den här bilen? Jo, den är inte så dum. Nu ringer folk igen här. Nej, tack. Åh ja. Och där hittar vi genvägen. Dagens genväg åt folk. Jajamän. Det är dagens genväg. Ha, vad tänker vi hitta på idag? Vi ska förmodligen få en ny heist av Lester. Mm. Oj. ja. Han är lite sur på oss. Ja, jag tror han vaknar på fel sida. Vem annars liksom skulle bli sur på om någon kör rätt in i dem? Ja, det ja. Förstår jag inte liksom. Det är ju bara sånt som händer vardagligen. Det kan jag inte tänka mig. Nej, det är ju ingenting liksom som är som du borde vara med i hans lilla hjärna. Åh. Lilla också. Fördomar. Ja, men det är bra. Ja. Men Lester, jag vill inte ha det samtalet. Jag vill ha ett annat samtal. Du har tagit körkort, Noah. Ja. Det känns lite halvsvajigt, eller vad man ska säga. Jag kan få det att köra igen i Sverige. Jag märker det. Jag tycker jag kör väldigt bra, faktiskt. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Ja. Jag tänker vi ska försöka ta oss ut den här lilla helikoptern här ute. Mm. Du tänker såna grejer. Mm. Men alltså ändå vänta på Lester liksom. Aj. Ja, det är bara oj. Hoppsan, där stod du i vägen. Det var ju inte meningen. Hoppsan. Nej. Oj, hoppsan. Där har vi en stjärna. Ja, det är bra då. Ja, men det är bara jag så här, det är inte så svårt. Nu ska vi se, kontakter. Lester. Ja. Kan bara vara fler i det här planet. Ja. Det gick ju bra. Oj, någon kommer med en liten helikopter. Det var snyggt. Precis lyfta där innan där du körde in i planet. Det... Ja, precis. Det var så jag tänkte. Landningsbanor, det är överskattat. Staten är det liksom... Ja. Vem använder dem när man kan lyfta direkt från hangaren? ja, precis. Det var så jag tänkte också. Ja, det är gött. Ja, vi ska tydligen gärna ha en challenge här. Vi ska flyga lågt. Det var lite väl lågt, Noah. Lite för lågt. Det kan vara lite för lågt. Ja. Ja, vi gör väl ett nytt försök kanske, jag vet. Ja, vi tar den helikoptern så tror jag. Kom nu.
Jaha, du är helt... Oj, oj, oj. Jag har bara sett in i kartan så tittar jag ut. Så är det en mega stor helikopter här utanför. Det är precis så du ska vara. Jäklar, du har hittat en härlig liten flygare. Jag tror vi kommer flyga in i byggnaden. Nej. Om inte jag gör något. Ja, det är möjligt. Där kommer ett flygplan. Hoppas inte man vill skjuta ner oss, för då blir jag saltig. Då blir du saltig, ja. Ja. Vi ska landa här uppe nu. Oj, oj, oj. Ja, det är snyggt. Vi landade där, ja. Jajamän. Oj. Jäklar, jag sprang den här kanten. Jag bara hoppar ner lite. Hoppade du ner? Okej, jag tar och hoppar ner hela vägen. Så får vi se om jag har fallskärm eller inte. Okej, jag hade fallskärm. Vad ska vi göra nu då? Ja, vi ska bara ner hit, kom. Har jag också fallskärm? Jag vet inte. Vågar jag testa? Ja. Ja, okej, då bara, kör vi. Jag bara hoppar. Ja, hur fäller man ut fallskärm? Oops. Hur fäller man ut fallskärmen då nästa gång? Du trycker på A4. Oh. Det kan vara bra att veta. Ja, det kan vara bra att veta. Så nu är jag lite halvdöd. Men vad är du? Och den där bilen ser fin ut. Oj. Jag höll på att sätta bounty på dig. Det är jättekul att bara sikta lite på folk. Men hörde du, hur körde du? Och så fortsätter du köra. Okej, vad var skoj. Så kom nu. Vad är du då? Nej. Jag invitar dig. Ja. Ja. Det blir säkert bra. Det är sant, ursäkta mig. Hard flugor har mer cash. Cash money. Det är helt. Och sen vill vi ha sån, satan och... det där blev också fint. Och sen... Matchmaking, my friends, friends playing GTA 5. Sådär, nu gör man. Oj, Oda. My friends. Friends playing GTA 5. From friends list. Cancel invite. Så nu har jag skickat in invite igen. Nu ska du få komma in i min lägenhet. Ta lite mer vin. Ska jag få göra det? Ja, ta mer vin. Ja. Ja. Är du klar? Du kanske vill ta en bong. Nej, jag tyckte det var lite väl bra. Jag hade klarat mig snart. Okej. Han hade någon käpp. Nej, inte jag heller. Han var tråkig. Ja, det var han verkligen. Men nu har jag ingen aning om vad vi ska göra för något. Nej, det är klart. Så kom nu. Hoppa. Samma bil. Oj, nej. Vi skulle till hans bil. Ja, vi båda. Get in, ja. Jag har ingen aning. Nej, okej. Okay. Inga poliser. Nej. Men jag har ingen aning vad vi håller på med, men det här blir säkert skitbra. De bryr sig dock inte om hur man kör. Vi ska råna en post office, tror jag, typ. Där kör vi rött, och där kör vi rött igen. Ja, men du vet, det är sånt där som poliserna inte bryr sig om, liksom. Nej. Det är därför de sätter dit trafikljus, för att man är med att man ska köra mot oss. Det är liksom det som är grejen. Ja, precis. Aj! Oj. Han bara fortsätter prata som ingenting har hänt. Han bara krockade rätt i din sten. Du har ryckte till hela nacken, men han bara fortsätter bla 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 bla. Han verkar vara en riktig pratkille. Ja.
Han kan inte sluta prata. Wow, du kör krokigt. Det går inte så snabbt då. Jag vet inte om jag borde köra krokigt. Jaha, vi ska råna en bank här. Ja, eller post office eller någonting. Eller vi ska ju göra ett uttag nu. Vi ska ju inte råna den. Nej, precis. Vi ska göra ett uttag. Vi ska göra ett väldigt stort uttag. Som satan. Ja, det var. Garnet Factory. Vad trevligt. Okej, det var en bank. Nej, vad ska jag göra? Oj, oj, detta kan bli dåligt. Okej, nej, det var helt okej. Helt okej. Vad ska jag göra med den här circuiten? Du ska... Guide a signal to the exit port. Hur då? Jag kör jättebra, okej. Ja. Du märker ändå ljud, så det är lugnt. Nej, alltså jag sitter med något chip här och jag har ingen aning om hur jag ska göra. Du ska styra med piltangenterna så att du får den till andra sidan. Mm-hmm. Okej. Okay. Åh, jag får göra jättemånga här ju. Det här är ju jättekul. Ja. Ja, jag blir här ute. Det låter som ni kör lite väl. Nej. Oj. Jaha, härliga grejer. Ser du jag kör nu eller? Varför lämnar du? Jag lämnar inte. Jo. Nej, jag satt inne och försökte fixa den där Mason. Grejen. Det stod du lämna. What? Hur gick det till? Jag vet inte. Det var väl allt för det här avsnittet då? Ja, så ni får så trevlig julafton och sådär. Julafton? Ja, julafton. Ja, okej. Okay. Det är julafton idag. Det ligger fram. Jag är bara lite överhypad på julen kanske, jag vet inte. Kan vara så. Vi hörs i nästa i alla fall. Ja, ha det bra. Hej då.